Ska vi se här. Öppnar man där. Där det, men sista den där. Den som håller på där uppe. Nu ska vi se här. Så, där. Meck. Sista delen är den här. Sista. Rackare. Lite smuts. Ska vi se här. Här är ett bra verktyg. Öppna. Nästan öppen. Oj. Så. Då ska vi se. Då har vi den här. Loss. Och då ska vi se här. Då har vi problemet. Alltså den där.
är problemet. Där.